Marcus Högström, vad säger man efter en sån här match på HV en kväll som denna? Ta lärdom och se oss själva lite grann i spegeln. Sen inse att vi inte är så mycket bättre just nu. Vad är det som brister idag då? För... Många saker, jag vet inte hur jag ska börja, men intensitet och attityd. Tycker att de är lite hetare överallt. Äter upp oss. Vad beror en sån sak på då? Att de är hetare för dagen? Bra fråga. Ni leder med 5-1 efter två perioder. Vad pratar ni om inför tredje? Att göra saker enkla och ta pucken framåt och lägga den på mål och försöka skapa lite situationer framför mål där vi får någon studspuck och får trycka in tvåan. Det är där vi ligger och pratar. Bortsett från att målet inte kommer, tycker att ni lyckas med det ni pratar om inför tredje? Vad var det då? Hur går man vidare från en sån här match? Ta lärdom och hit och gnugga igen imorgon och inte så mycket mer. Det är bara gnugga vidare. Säger de ert spel på slutet då? Det har kanske inte klickat som ni vill att det ska göra? Nej, det är det inte. Och det känns att vi har haft några veckaklockor hittills men inte riktigt fattat det. Och förhoppningsvis så blir det en vändpunkt idag.